Nu står det måndag morgon. Ja, jag vet. Ja, och sen så nu var du lägre så nu höjer jag dig. Så man hör det bra. Vi rullar vidare. Jag spelar Alice, distriktssköterska. Och här är det kaos som vanligt. Måndag helt enkelt. Och jag ligger redan efter i uppringningslistan. Jag ska spela Ingrid Hansson som har varit på otaliga undersökningar. Har verk som kommer och går. Olika prover. Olika läkare med olika teorier. Och jag ska spela Rita som är dotter till Ingrid. Och jag är här för att hämta henne för att vi ska gå och äta lunch tillsammans. Och sen ska vi lyssna på Linus musikuppvisning. Och nu väntar jag på att de ska ringa från vårdcentralen. Ibland känner jag mig som en fånge i sjukvårdssystemet. Och inte har fått något kaffe ännu. Mamma, nu tror jag att de ringer. Är du klar? Klart. Svara så att de inte lägger på. Hallå, ja. Hej, det här var Alice, distriktssköterska på Vridinge vårdcentral. Ja, hej. Jo, min mamma Ingrid Hansson, hon har ringt er för hon har besvär med benen, men... Är hon där? Ja, eller... Ja, hon är på toaletten. Vänta. Mamma, du får komma nu. Snart, säg bara att jag vill ha en tid så att vi kan komma förbi innan. Ja, kan vi komma förbi innan? Eller hon vill ha en tid? Ja, men jag måste få prata med din mamma direkt. Visst, absolut. Du får prata med dem själv. Ja, nu är jag här. Jo, jag skulle gärna vilja komma förbi och visa mina ben för att de är alldeles svullna och jag vet inte vad det kan bero på. Kan du vänta lite? Vad har du för personnummer? Ja, men det har jag redan knappat in. Ibland känner jag mig som en fånge i det här systemet. Ja, men jag behöver att du upprepar det så att jag kan se att det stämmer. Ja, 52 08 06 0228. Just det, Ingrid Hansson. Och jag skulle gärna vilja att någon tittar på dem. För att det är nämligen så att jag ska gå på en uppvisning. Mitt barnbarn ska spela. Och det vill jag inte missa. Och det är klockan 1. Så att om jag kunde hinna det innan. Vänta lite, är benet svullet säger du? Nej, båda benen är svullna. Snälla du, kan du inte ordna en tid så att någon kan titta på dem? Och förresten, jag var hos er den 5:e och då togs det prover och det har jag inte fått några svar på än. Och jag har försökt nå den här läkaren men och jag hade inte träffat honom förut. Han hette Simonsson. Ja just det, ja, du har tagit prover och de har kommit nu. Ja vad bra, för att då kanske du skulle kunna tala om det är någonting som ser onormalt ut. Alltså jag kan inte utläsa de proverna här, men jag ska se till att du får en telefontid med doktorn. Så... Ja, jag vill veta det nu. Och framför allt så vill jag att någon ska titta på mina ben så jag vet om jag kan gå på den här uppvisningen. Jag vet inte riktigt vad du menar med uppvisning av benen, eller? Nej, mitt barnbarn ska spela, sa jag ju. Om folk bara kunde hålla sig till saken. Alltså... Så här är det. Vi har väldigt många som ringer just nu. Om det här inte är väldigt akut, då tycker jag att du ska ringa imorgon igen. Men ring klockan 7 då, för då har du chans att få en akut tid. Det här är ju hopplöst. Kan jag inte bara komma förbi? Nej, jag bryter här. Alltså, det här känns inget bra. Nej. Blev Ingrid överhuvudtaget hjälpt av det här samtalet? Nej, och lägger sköterskan på nu, då är risken att Ingrid ringer tillbaka. Ja, jag förstår det. Kan vi ta det, försöka igen? Ja. Och jag ska gå efter guiden. Du, kan du berätta? Är båda benen svullna? Mm. Är de varma? Röda? Nej. Och hur känner du dig för övrigt? Mm. Ingen feber? Andningsbesvär? Mm, vad bra. Jag förstår det. Det är klart man blir det. Nej, eftersom det är båda benen som är svullna så tyder det på att det inte är en propp. Ja. Ja, men jag tycker vi gör så här att jag pratar med doktorn så får han kontakta dig om provsvaren. Och då kan du passa på att ta upp det här med svullnaden också. Tror du att jag kan gå på uppvisningen? Ja, det tror jag.
Men om det skulle förändras, om du får svårt att andas eller om du känner dig dålig, då tycker jag att du ska åka till akuten. Vad bra. Mm. Ja, men ha det så trevligt nu då. Det tog faktiskt kortare tid. Och jag tror verkligen att hon blev lugnad.